Vad sa du? Ja. Hur känns det inför spelningen? Blått är nya svart. Det är det enda tänk att säga. På det. Det är därför jag filmar alltid svartvitt nu, för att se jävla mycket blåa grejer på det. Det känns skönt här. Utom inför spelning, i turnébussen. Den här FBI-bussen nu har vi att skaffa här. Det är turnébussen, okej. Okay. Förra brann ju. Förlåt att jag klev just av den här trumpinnan. Den gick förbi. Förra buss brann ju. Torsa är lika, han är lika många ord som vanligt. Alltså turnébussen funkar också som en spegel alltså. Grymt ljus här. Det är det. Jag måste säga att det är grymt snyggt det här som händer just nu. Riktiga Sara. Ursäkta, men är jag svart? Har jag brun på ögonbrynet möjligtvis? Kan det vara något? Nej, det ser bra ut. I svartvitt ser allt jättebra ut. Så här är det var på turné. Då kan man råka ut för det här. Fan vad bra. Jo, jag vet. Vad är det vi ser, Enke? If necessary. Okej. Okay. Det är saker som, om det är nödvändigt, som vi ska ha på scen. Okay. Och så här då. Ja. Här är några bokpannor. Ja. Några lådor som, ja, här är mikrofoner. Det här är ju tydligt. Men ja, resten vet jag inte vad här riktigt är. Ja, här är man. Det här måste ju vara, det är Mattis så här terrakotta krukor och att de andra går ifrån, nu är det för att de är helt ointresserade av det här. Det här alltså bild. Alltså jag fattar ju lite vad det står här, men de här, kolla här nu ska jag säga. Här är ju någon låtlista tydligen. Mm. 20 låtar ikväll. Är det text kanske till dig eller något? Mm. Jag vet inte. Ja, avslutningsvis har vi någon tid där vi kan kludda på. Nej, ja, jag såg ju tacklista då. Tack till alla som har varit med. Ja, det här är väl de då. Som är lite tjockare. De för tjockare människor kan de läsa det här. Det här är de som är tjock. Okej, ja men det är bra. Jag tror vi har fått med allt nu. Ja, tack. Säger du Torsten efter gigget? Varmt. Varmt. Är det riktigt hår eller är det påklistrat? Vet, det är inte bara en krage det där eller? Det är en riktig grej. Riktigt hår. Låter du sorry för att det är bra? Ja, absolut. Ja, det var kul. Fan, sorry om det känns. Jag plockade precis på skolan skolan. Ja, den gav den effekten. Men så har man börjat. Fatt här då. Tyckte du om nylåten, Henke? Det är inte frågan om vad jag tyckte, utan vad de andra tyckte. Publiken. Ja. Publiken älskar den. They loved it! They loved it! Vad låg i publiken. Vad gled du ut det här. Jag trodde aldrig vi skulle uppleva det där igen. Inte jag, Vik, men vi gjorde det igen.